Det här hade kunnat räcka till fyra normala. Kan du inte heller få ut den musiken? I vår app får du musikprogram din radio. Flera kyrkor och skolor i Sundsvallsområdet är idag öppna fram till klockan 19, alltså en timme till, för anhöriga familjer, fyra tonårspojkar som omkom natten till idag i trafikolyckan. Ytterligare två personer under 20 år vårdas på sjukhus. Den pressträff eftermiddags att det handlade om en singelolycka. Den färdades i för en okänd anledning av vägen. Sektionerna ytterligare när det gäller coronaviruset i morgonen. Bland annat öppnar flera skolor och människor på sex personer åt gången så länge man är utomhus. Flera har varnat för att lättnaderna kommer för snabbt. Men utrikesminister Dominic Raab bemötte på det.